Vad fan? Gjorde jag gröt igår? Kräk. Fan. Ja, men det torkar. Det torkar, precis som jag. Jag är ju så torr så jag nästan hör huden krackelera. Krackelera, vilket ord du vaknar till. Allt är torr. Och förutom kläderna. Ändå envisas jag med att stå och gnugga skiten under en kran som knappt håller 25 grader på en bra dag. Fläckarna sitter alldeles för djupt rotade. Konstigt hur de utvecklas. Som om de hade ett eget liv. Jag minns ju knappt hur jag såg ut innan. Jag har ätit så mycket dålig mat. Allt folk slänger. Hälften kunde ju slängts innan ens hamnade på tallriken. Mina inälvor är säkert kolsvarta. Fast det kanske klär mig, vad vet jag. Ingenting i den här världen fungerar som det borde. Förutom gröten. Går att lita på. Den utger sig inte för att vara speciell eller märkvärdig. Den bara är. Är jag helt osynlig? På riktigt? Du är faktiskt inte bara låtsas att det är så. Se mig. Se mig då. Visa att jag också är värmen och glädjen. Alla dessa former och färger. Eller står jag utanför allt det där? Det är det mitt straff det jag gjorde. Döden vore barmhärtig. Det är i livet de riktiga demonerna härjar. Mitt hjärta jublar. Men snart kommer den permanenta trösten. Det sista penseldraget på detta katastrofala konstverk till liv. Det är inte förrän lyckan mäts i milligram jag inser hur lite jag har att glädjas åt. Jag bryr mig varken om årgångar, färgtoner eller hur det doftar. Jag bryr mig inte om sällskap klädda i kavaj eller paljetter. Så länge det är vitt eller brunt och kommer en liten påse så är jag mer än nöjd. För stunden. Heroin är gjord av blommor. Och jag är gjord av stjärnstoft. Ryck upp det. Skaffa dig ett jobb. Ut och rör på det. Syns du inte? Finns du inte? Du måste våga ta för det. En fot i dörren. Det är inte det att jag hatar alla. Jag tror mer att det är deras totala ignorerande som gnager. Nu säger jag inte att det är omöjligt att få en plan att gå i lås. Då behöver du nycklar. Och varje nyckel har sitt pris. Det har vi alla. Jävla äckel det finns. Men just nu, när jag är så nära, finns bara lycka. Sällskap av det rätta virket. Mina drabanter, mina bundsförvanter som jag kallar dem. De som åtminstone ser mig. Och i en värld full av vackra snöflingor är det skönt när man kan lägga sig i det grå slasket och vila med resten av världens skrot. Vi som inte duger till mer än att skyffla kol i lokomotivet. Du är aldrig för sjuk för att rulla runt i askan. We'll be right back.
Jag älskar er. För ni är precis lika hatade som mig. Hade jag ägt en redig väska hade jag packat ner er direkt. Men den här resan är bara för mig. Och henne. Om styrka är det enda val man har kvar. Vad gör man då? När man ingen styrka har. Jag dödar henne. Det värsta man kan göra i livet mot någon annan. Var är hennes andra del nu? Jag var aldrig här på riktigt. Min värld krackelerade. Men det är först nu jag ser igenom sprickorna. Och där bakom allt, där finner jag dig. Och om jag drömmer, låt mig aldrig mer få vakna.